Tjena morsens, tjena morsens. Tishko Ahmed, Tishko Mishko som jag kallar honom. Han har fått sänkt straff. Tidsbestämt han fått. Istället för livstid så fick han 18 års fängelse. Jag vet inte. Skitsamma. Alltså hans liv är förstört ändå. Han kommer sitta in ett jävla bra tag. Alltså. Och jag kommer försöka all i min makt att få till en träff med honom. För jag vill snacka med honom face to face och se. Jag ser om folk ljuger, så att jag vill se liksom. Men det kommer ta några bra, han är väl 23 år gammal nu. Så han kommer väl vara bra bit över 30, 38, 39 kanske, jag vet inte fan. I alla fall, men det kunde varit värre. Det kunde varit så att han fick typ vård eller 15 år, jag vet inte fan. Men hoppas fängelsematen smakar bra där inne. Men så här går det när man gör såna saker. Man måste kunna hålla sina grejer i styr, förstår jag menar. Det är ingen snack om saken att det är han som har berövat Vilma livet. Alltså det är ingen snack om saken. Men han får skylla sig själv helt enkelt. Man får stå för det man gör. Det är bättre att erkänna än att sitta och ljuga som en liten skit. Men det kommer jag ta reda på när han kommer ut. Jag kommer att vänta på honom. Så får vi se vad som händer. Så det här är både en bra och dålig nyhet. Tidsbestämt. Då får man chans att träffa honom någon gång i framtiden. Om man lever, om den här jorden finns, det vet man inte. Men ha det så gott så länge då. Trevlig fredag på er allihopa.